Du är en helt vanlig Karlstad-kille som bor med dina helt vanliga föräldrar. Du går till skolan och kommer i tid varje dag. Du har en helt vanlig flickvän, en helt vanlig hobby. Och ibland gör du något crazy. Du är en helt vanlig person med många idéer, men du har lite svårt att stå upp för dig själv. Du gör vad din tränare säger. Du gör vad de vuxna säger. Du gör vad din flickvän säger. Och du gör vad dina föräldrar säger. Ja, ibland. Du har stora drömmar och mål. Du vill så mycket. Du vill bli bäst i klassen. Vinna över din tränare. Du vill ha en skidbacke på torget. Eller nej, en pool. Du vill ha en vältränad kropp men inte missa något på TV. Mest av allt vill att skolan ska servera mera lax. Du är redo att göra reklam i klassen, i skolan, på stan, i världen. Du är beredd att skriva en arg statusuppdatering. Du är beredd att tipsa nyheterna och få lite tid i rutan. Du är beredd att starta en protestmarsch. Du funderar på att åka till Stockholm och föra fram dina åsikter på högsta nivå. Du planerar att göra något annorlunda för att få maximal uppmärksamhet och galet många likes. Ja, och springa naken om det krävs. Du är till och med redo att åka till Norge. Leta reda på hövdingen av världens alla laxar och förklara vikten av hans support. Du tycker att du har provat allt, men du har missat den enklaste vägen. Ungdomsfullmäktige jobbar för alla ungdomar i Karlstad. Vi är rådgivare till kommunen i frågor som berör unga. För att vara med i ungdomsfullmäktige ska du gå i åttan, nian eller gymnasiet och vara folkbokförd i Karlstad. Ungdomsfullmäktige är partipolitiskt obundna. Det betyder att vi representerar Karlstads ungdomar, inte något speciellt parti. Mandatperioden är ett skolår. Genom att rösta eller själv ställa upp i valet till ungdomsfullmäktige kan du vara med och påverka. Vanlig eller ovanlig, med små eller stora drömmar. Ta chansen att göra skillnad och få fram dina åsikter.